vill bara visa här hur exceptionellt tyst den här pumpen är. Och det här är ingen exemplarisk placering, utan man är så pass stor och sådär så att passar jag inte att ha under akvariet. Men bara för att demonstrera här nu så ska jag sätta på den här nu. Den är alltså avstängd nu. Jag får höra ljudet här. Räkna ner den när jag sätter på den. 3, 2, 1. Nu är den alltså igång. Den är helt otrolig. Helt otrolig pump.